Hej, Mikael Gross här. Jag tänkte ge dig en kort introduktion till denna hemsida, Incomation.se. Dels informera vad är en proppfirma och vad är det Incomation gör som är så speciellt. Du känner säkert till hur AI-tekniken har gjort sitt intåg med både buller och bång samtidigt som det har rört om en hel del. Det kanske mest kända exemplet i just denna stund på AI-robot kanske är ChatGPT. Men även inom den finansiella sektorn har det kommit ett antal AI-robotar och skapat nya investeringsmöjligheter och även affärsmodeller. För att med sina algoritmer skapa bättre och mer passiva intäkter. Ett slitet ord, jag vet, men faktum är att i vissa fall fungerar det passivt. Det innebär att man kan göra andra saker, exempelvis resa, spela padel, umgås med familjen med mera, som kanske är betydligt trevligare än att sitta och trada 5 dagar i veckan. Vill även nämna att alla investeringar innebär givetvis en viss risk, oavsett om det gäller fastigheter, valutahandel, aktier, fonder med mera. Och det finns egentligen inga genvägar till att tjäna mängder med pengar på kort tid. Och ett gott råd är att alltid sprida sina investeringar och inte alla äggen i samma korg. Och det är även väl känt att historiska resultat garanterar inga framtida vinster. För det första så sker investeringar i den så kallade Forex-marknaden, vilket är den internationella valutamarknaden, den marknadsplatsen där alla valutor möts och de växlas fram och tillbaka. Man kan säga att det är blodomloppet i världsekonomin där man handlar i euro, dollar, eller yen eller pund. Ja, du vet vad jag menar. Det är helt klart den absolut största likvida finansiella marknaden i världen. Det är enorma belopp som omsätts på denna marknad varje dag och vem som helst kan använda denna marknad 5 dagar i veckan, måndag till fredag. Det som gör det här kallas för traders, och de som lyckas bäst har ju en given tradingstrategi. De har en tradingplan som de följer till punkt och pricka med väldigt stor disciplin och försöker att inte avvika ifrån. Det handlar om att följa sin strategi och hålla sina känslor borta, vilket är extremt svårt. Med dagens teknik kan du undvika att trada manuellt och man använder sig av AI-robotar och programmerade algoritmer som det heter. Vad är då nyheten och vad är en proppfirma? En del kanske har hört ordet, men precis som jag inte riktigt förstått vad det är. Men nu har man äntligen kommit till mer insikt och förståelse för dess möjligheter, och enklast är att förklara i ett exempel. Tänk dig att du har 25 000 kronor som du har placerat i en forexhandel. Alltså du köper och säljer valutapar, antingen att du gör det själv, eller om du är en trader, eller om du använder en robot som tradar åt dig, eller i en kombination av dessa. Det kan i många fall fungera väldigt bra. Du kan göra x antal procent i månaden, men faktum kvarstår, du hade bara 25 000 kronor. Och då kan det ta sin lilla tid med det kapitalet om du ska få ihop några större summor och kanske inte kommer att förändra livet avsevärt. Och det är där proppfirman kommer in i bilden. De låter dig nämligen använda deras kapital, deras pengar. Så istället för 25 000 kronor så får du tillgång till exempelvis 200 000 dollar, det vill säga 2 miljoner kronor. Beror ju givetvis på valutakursen dollar kontra den svenska kronan. Och det är ju en enkel matematik. Några procent i månaden på 2 miljoner kronor blir betydligt mer än 25 000 kronor. Det fina i sammanhanget är att det är proppfirman som står för risken. Det är ju deras pengar, inte du som handlare. Varför gör inte alla det här då? Ja, riktigt duktiga och kunniga personer inom trading är kopplade till proppfirman, och för att jobba och samarbeta med proppfirman är man tvungen att passera ett antal tester, så kallade challenger. Och idag så köper de här kompetenta traders sina challenger online. De betalar då en summa till utvald proppfirma för att vara med och delta i challengen. Investeringen då, anmälningsavgiften för att delta i en challenge och komma åt proppfirmas kapital på 200 000 dollar är i vårt fall här hos Infinity 1179. Normalt sett så misslyckas över 90% av de här kompetenta traders i challengen. Visserligen bra pengar inför proppfirman. För att klara den här challengen så ska man ofta inom 30 dagar man ska göra en vinst på exempelvis 8-10% av kapitalet. Och efterföljande 30 dagar så ska man göra en vinst på x antal procent.
och så vidare. Och man måste hålla en väldigt låg risk. Det brukar vara oftast max 5% i det som kallas för drawdown. Och så vidare och så vidare. Det finns mängder med regler och kriterier. Och skulle man misslyckas med något av de här kriterierna, kraven, så har man förlorat och misslyckas i utmaningen. Och du har då därmed förlorat din anmälningsavgift. Det är med andra ord en extremt svår utmaning. Inget för den som inte är kunnig och erfaren trader, så säger jag. Men lösningen finns hos detta bolag, relativt nystartat våren 2023 med en extremt smart affärsidé här och nu. Och de heter Incomation och klarar den här nämnda utmaningen, challengen, åt dig. De hjälper nämligen att få tillgång till det stora kapitalet. Incomation har till och med 100% garanti att de klarar challengen åt dig med hjälp av deras robot. En HFT-robot, vi behöver inte gå in på det, vad det betyder. Skulle de inte klara den så får du ett nytt konto. När du med hjälp av Incomation klarat challengen så kan de fortsätta trada åt dig med hjälp av deras AI-robot. Deras robot har en bra historik och de har trimmat sina tradingstrategier. Självklart kommer vissa månader gå sämre och vissa månader kommer att gå bättre. Det här är inget sprinterlopp, det är ett maratonlopp och så är all trading. Vad kostar det, som man brukar säga, för att komma igenom challengen så betalar du $2,500 hos Incomation för att få tillgången till ett $200,000 konto. Du kan köpa flera konton och ju fler du köper desto mer rabatt och så vidare. Troligen kommer de här priserna gå upp framöver enligt hörsägen. Inget jag kan bekräfta just idag. Innan jag tar ett enkelt räkneexempel vill jag nämna att det finns en riktigt bra Facebookgrupp, Incomation Nordic, som du kan joina, ställa frågor. Klicka på länken som är längst ner här på incomation.se. Klicka här. Och på andra sidan så finns det dels en steg-för-steg-guide, men det var inte det jag ville visa, utan jag ville visa längst ner. Fyll i ditt namn och e-postadress. Så kommer du med i den här Facebookgruppen. Nu enkelt exempel. Vi antar att du tänker till och du köper tillgångar till ett $200,000 konto, det vill säga cirka 2 miljoner kronor. Då ska vi se, då blir din investering här. Vi ska ha en ny bild och vi tar den där. Kör. Då blir den initiala investeringen blir 1179 plus $2,500, vilket är $33,679 och du har ett konto då på $200,000. Avkastningen är ganska modest, 3%. 3% på 200,000 är $6,000. Varav 50% går till Incomation så att du behåller då $3,000. Där har vi den. Share. Så. Vilket innebär att Incomation dessutom som har garanterat att du klarar din challenge. Så det innebär att vi har en investering på $36,79. Du lät Incomation jobba vidare med ditt konto. Sen beror det givetvis på antalet procent som det avkastningen är per månad. Men fördelen tycker jag personligen är att deras betalningsmodell är bra. Dels har man en initial investering, men sen betalningsmodellen är bra. Det kostar bara när du tjänar pengar, det vill säga aktivitetsstyrda kostnader. Det är alltid en bra affärsmodell när man som en entreprenör man vill bygga upp något eget. Vill man använda vinsten man genererar till att bygga ett större konto, då kan man göra det också. Vill du köpa flera konton upp till 5 så funkar det också. Låter det här intressant? Ja, jag tänkte väl det. Klicka på knappen här nedan. Den där, klicka här, jag vill veta mera. Eller så skickar du bara enkelt mejl till info@incomation.se om du har mer frågor. Tackar så mycket för din tid och jag säger inte för att jaga på, men jag tror att priserna kommer gå upp framöver. Men hur och när vet jag inte. Trevlig dag, trevlig vecka säger jag. Ciao!